på banan. Det är kanske inte fallande handnivå på det, men det är ändå, han har gått riktigt bra ett tag och det finns som att han fortsätter att ta kliv. Vad är nyckeln där? Ja, det är ju framförallt David Persson. Han gör ju någonting väldigt, väldigt bra. Det är inga tillfälligheter att han... Det är en kille som kommer att låta höra talas om sig ganska ordentligt här framöver. Bra träningskoncept och hästen verkar trivas ytterligare med det. De här värmningsuppläggen som man gör när han låter dem sträcka ut så där ordentligt, vad tänker du om det? Så där gjorde inte du, va? Jo då, jag körde också mycket bakvarv. Den som började med de där värmningarna var faktiskt Kalle Lindblom för många herrans år sedan. Han kom farande bakvarv, jävla så bara visslade om den och ut och körde. Och jag körde ofta mycket bakvarv med mina hästar. Sen tryckte jag inte av för fullt, men jag lät dem alltid bunka på en bit i bakvarv, det gjorde jag. Jag tycker generellt att man värmer lite för mycket med färdiga hästar. Att man gör det med unga hästar när det gäller skolning, det är en sak. Men färdiga hästar behöver man bara mjuka upp. Klart för start. Dagens dubbel ett nu då. Favorit. Ja. Ett demonima. Knapp. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är ett Demonima, 3 Pere Ubu och 6 Red Mile Brodde som öppnar bäst, men det är 3 Pere Ubu till ledningen för ett Demonima. Utvändigt är nummer 6 Red Mile Brodde, invändigt finns 2 Romero. Femte häst 10 Oxidizer, där bakom är det 9 Rackham och invändigt 11 Hurricane River. Längre ner 4 Arvid Esso som följs av 5 Eclipse Am, invändigt 12 Champions Peak och så 7 Orups Racing. Men leder gör 3, Pere Ubu upp till passering 500 meter på 1.10,3. Och ett Demonima i rygg, första häst i andra spår i 6, Red Mile Brodde. Det har invändigt 2 Romero i andra spår 10, Oxidizer. Rygg där nummer 9, Racka. Så är 10 Oxidizer på väg fram via tredje spår, där bakom också 5 Eclipse Am. Det är Pere Ubu leder, får nu snett på utsidan 10 Oxidizer. Det är rygg på ledan 1 Demonima, andras på 6 Red Mile Brodde. Och väg fram då också nummer 5 Eclipse Am. Samtidigt som 3 Pere Ubu strax är framme vid passering 1000 meter efter 1.14,1. 3 Pere Ubu med 10 Oxidizer på utsidan. Där bakom 1 Demonima och nummer 6 Red Mile Brodde. Det är det par invändigt 2 Romero och 9 Rackham på utsidan. Sedan är det 11 Hurricane River 4 Arvid Esso. I femte par 12 Champions Peak, i andra spår nummer 7 Orups Racing och så avslutar nummer 5 Eclipse Am. På sista bortre långsidan med 3 Pere Ubu längden före 10 Oxidizer, där bakom 1 Demonima och nummer 6 Red Mile Brodde som i sin rygg har nummer 9 Rackham, invändigt där nummer 2 Romero. Så vi 11 Hurricane River 4 Arvid Esso, där bakom 7 Orups Racing, invändigt 12 Champions Peak och 5 Eclipse Am. In i sista kurvan leder nummer 3 Pere Ubu med 10 Oxidizer på utsidan. I tredje spår kommer nummer 9 Rackham, följs rygg av 4 Arvid Esso. 3 Pere Ubu, 10 Oxidizer, 9 Rackham, där bakom 1 Demoniva, via spåren också 4 Arvid Esso. 3 hästar på linjen på upploppet, det är 3 Pere Ubu, det är 10 Oxidizer, det är nummer 9 Rackham längst ut. Nummer 9 Rackham har ett litet övertag på invändningen 10 Oxidizer. Här kommer också 4 Arvid Esso. Mellan hästar finns 1 Demonima. Nummer 10 Oxidizer, 9 Rackham sida vid sida. 10 Oxidizer, 9 Rackham. Det blir 10 Oxidizer. Ja, då får vi återigen en sån där svettig kontring, Stefan. 10 Oxidizer återtar greppet ifrån Rackham över upploppet och vinner den första dagens dubbelavdelningen. Vad är det för insats? Ja, helt sagolikt alltså. Fan, jag älskar det här. Jag tycker det är så häftigt och vad kul det är att se de här härliga hästarna också där i vilken skalle alltså. Jag var ju dunderslagen genom hela sista kurvan och jag bara tänkte satt och väntade på att jag skulle gratulera Eskil Helve här med Rackham. Men vilken inställning alltså, han bara krigar sig tillbaka här och vinner loppet. Vi gratulerar David Persson. Ska vi kan gå lite samtidigt? Ja, vi kan göra det. För att David vill ju såklart
vara med här och hjälpa till här och ta emot hästen. Vad känner du, David, efter segern? Jag är jävligt glad där, för ja, nu vet jag att han vinner mycket, men efter senaste prestationen så var han ändå värd att få vinna igen på V75, även om man ofta vinner. Mm. Vad säger du om resan som ni haft tillsammans hittills då, du och den här hästen som kom från Tyskland, va? Ja, nej, det har varit helt fantastiskt. Han har utvecklats hela tiden och nu känns det som att han liksom kan göra jobb även med de här tuffa loppen. Alltså. Ja. Men tror du att det var den här hästen? Nej, det tror jag faktiskt inte. Inte att han skulle kunna göra så mycket jobb. Jag trodde mer att det var en spikkula, men nu jäklar har han utvecklat så kan vi göra jobb också. Jag är sjukt stolt över. Vad beror utvecklingen på då? Nej, han har tagit ur också träningen och givetvis är det en jäkligt bra häst. Så enkelt är det. Vad säger du om den här kontringen? Ja, det var häftigt faktiskt. Man förstod faktiskt hans lörde, för han svarar bra på huvan. Nu vet jag inte han ryckte den, men han går hela vägen in och ja, skitstolt är jag. Härligt, du får gärna en klapp eller? Jag ser det. Grattis. Tack. Ja, Stefan. Han trodde han hade fått en speedkula. Det var lite andra grejer han visade upp dessutom här. Ja, precis. Och framförallt styrkan. Men han är inne på rätt grejer, David Persson. Han har tagit åt sig träningen. Det är de duktiga tränarna som får in hästar med potential. Det måste finnas potential i hästen. Så har du rätt träningskoncept. Och så bygger du upp dem. Och styrkan kommer, självförtroende kommer. Och så kommer resultatet. Det inga, brukar inte vara tillfälligheter. Nej, han trodde att han skulle kunna kontra, för han svarar bra på den här ryckhuvan som han går med. Det är väldigt olika hur bra hästarna svarar på det, Stefan. Ja, men är de löpvänliga så brukar de svara på det, tycker jag. För att hästar är ju ljudkänsliga, det är ju flockdjur och de tar ju in när det blir lite prassel bakom dem. Och speciellt om de går med helstäng som den här gör, så att han brukar kunna vara en extra växel på många hästar. Eskil, det såg ut som att Rackham skulle avgå med segern, men det var en ryckhuva i vägen. Hästen som är utvecklaren som kommer tillbaka och vinner, men just det här loppet så älskar det inte lika mycket i, men det tog det mycket på Rackham. Men vilken inställning han har till sitt jobb, Oxidizer. Utvändigt med Perubu slutrunda, när han kommer Rackham och i det här läget så tänkte jag att Rackham kommer att ta ner med, för att han brukar inte kapitulera över ett upplopp, och han var betydligt bättre den här gången än senast Rackham, men han fes sig mot en häst som kämpar till 100%. Ja, och Demonima nära att falla ur i galopp där i utgången av sista svängen. Ja, jag hade inte sin bästa dag och var väldigt nära att han galopperade redan efter 300 meter. Jag var inte helt rytmisk i läget och han reagerade även lite innanför en liten stänk, och han var ju under sin kapacitet idag, det man är himla igår där, och hade inget extra jämfört med tidigare starten. Nej, Stefan, han fick släppa rygg tidigt, Demonima. Ja, jag tyckte man såg det värmningen faktiskt. Jag tyckte man även fick lite vibbar på det redan senast, även om man torskade mot en väldigt bra häst. Det här är en undantagshäst, Demonima, va? Men han har fått en formsvacka, och här krävs nog från Johan Unterstein att han kollar upp vad det är och pausar lite grann, det tror jag. Mm.